Om man ska göra en övning i jul, ja, vilken precis. Är det? Ja, men först och främst kan man väl säga att promenaderna, som sagt, ja. Grundplåten. Men innan eller efter promenaden, för att tänka lite på hållning och cirkulation och rörlighet, så pinnen framför kroppen och bara dra den upp och runt. Sopen, borsten, sopkvasten eller ja. Vad ska vi hitta på? Skott, vad heter det? Spaden som man skottar med. Vad är det som händer då om man rätar upp? Det som händer här nu, det är när jag kommer bak här, att jag öppnar upp bröstkorgen och skapar rörlighet, cirkulation för den delen också. Nu kommer det ner väldigt långt, övning. Men man kanske... Blir man rörligare, vilket man ju blir om man gör så här lite, då tar man ett smalare grepp och så jobbar man sig runt. Och med tiden då så blir kommer det bara smalare och smalare. Ner. Ja, det ser skönt ut det. Och sen kan man också lägga sig under bordet eller trycka ja, sig. Du kan göra en liten, ska vi göra en liten snabbis när man har suttit för länge vid datorn. Lägger upp händerna på skrivbordet, stoppar in huvudet under, lite som strutsen här, och så bara hänger ut och slappnar av, öppnar upp bröstkorgen även det här då. Det är däremot gamnacke som så många har fått genom att sitta böjda över datorer och mobiler. Sitta hängande över julbord och öppna paket och så vidare framöver. Så. Hörrni.